här. Välkomna. Hoppas att jag hörs. Det är alltid fråga om ljud. Kan det vara någon som hör mig tro? Nu verkar jag synas. Välkomna till den här söndagsfikan. Om man tittar ut genom fönstret ska vi se. Ser ni att vi har snö? Nu har det börjat snöa. Hej Fatima, välkommen! Jag har datorn där så att jag ska kunna läsa vad ni skriver i chatten. Det är jättesvårt att läsa på telefonen. Välkomna till hej Valdete och Fatima och Joy. Välkomna till söndagsfika med Marie. När jag har söndagsfika så pratar jag om sådana saker som man pratar om när man fikar. Fika är väldigt viktigt i hej Samantha, hej Sundus, hej Ibrahim. När man har fika så pratar man om sånt, man pratar om allt möjligt. Och det är olika för varje fika. Jag har varit i Köping. God eftermiddag Katarina. Jag har varit i Köping. Hej Omar. Ni är många som kommer in nu. Hej Abdelmajed. Jag vet inte om jag uttalar rätt. Och Ivan. Och Isida. Hej. Välkomna. Ja, välkomna på fika med Marie. Hej Mustafa. Jag heter Marie Rödemark och jag älskar språk. Jag har skrivit 10 böcker på gymnasiet hur man ska lära sig franska. Jag har läst ett helt år, om inte mer, grammatik på universitetet. Och jag bara älskar språk. Ja, Sara, jag mår jättebra idag faktiskt. Jag har varit i Köping en hel vecka. Och gissa om jag har fikat mycket. Jag har ju träffat väldigt många vänner där. Så jag har hela min familj nästan i Köping. Och det är 65 mil dit. 65 svenska mil är 650. Ja, vad bra att jag uttalar ditt namn rätt. Alltså 65 svenska mil är 650 kilometer. Ja men tack Sara. Jag tycker ni är underbara också. Så igår körde jag 650 kilometer. Och som ni ser här utanför. Så de sista 25 milen, alltså 250 kilometer, så var det vinterväg. Och den var lite slirig. Så jag körde faktiskt ganska långsamt. Så att det tog 10 timmar i bil igår. Och jag tog ganska många pauser också. Men idag känner jag mig så här lite jetlaggad nästan. Ja, ni har lyssnat på min insändarvideo. Ja, jag har ju faktiskt gjort över 600 filmer. Så man kan titta på väldigt många av mina filmer. Jag var i Köping och jag har fikat jättemycket. Jag har inte träffat min syster så mycket för hela den familjen blev sjuka. De har en dotter som är 10 år och en som är 3. Och hon som är 3, hon går ju på förskola. Och det är väldigt ofta att man blir sjuk. Alltså de tar hem en massa baciller och virus och så blir man sjuk. Hej Jacko!
Så så de är sjuka jättemycket. Hej Josef och Valdete och Inga-Maria, hej, välkomna. Men däremot så träffar jag min pappas fru. Min pappa bor på ett hem för han är, välkommen Tadese, han är dement. Så hon bor ensam. Så henne träffar jag faktiskt 4 gånger. Ja, jag jobbar som lärare. Jag har varit lärare i 35 år. Och jag kommer nog fortsätta att vara lärare i 5 år till. För sen går jag i pension. Merhaba! Välkomna alla! Hola! Jag kan säga hej på några språk i alla fall. Jambo tror jag man säger på swahili. Hej Stefan, välkommen! Är det någon som pratar swahili här som vet om jag ska säga jambo? Jag jobbar på Duveds skola i Åre kommun, ett högstadium. Och sen jobbar jag på Järpens gymnasieskola. Det heter Åre gymnasieskola. Jag jobbar på samma skola i 35 år. Ja, vad pratar man om på söndags? Bläs pratar swahili. Vi säger man jambo om man ska säga hej på swahili. Jambo, jambo, jambo. Vi ska se ifall det är rätt. Han kanske svarar mig snart. Jag har faktiskt en lärarkandidat just nu. En VFU-are säger vi. Hon gör verksamhetsförlagd utbildning hos mig. Och hon kommer från Rwanda. Och hon pratar swahili. Ja. Jag har varit i Köping. Ja, min pappa bor inte själv om man har demens. Han bor på ett hem för dementa. Så det finns ju personal som tar hand om honom där. För Marianne, hon är ju 74 år eller 74. Och hon har ju svårt, hon kan ju inte lyfta honom. Och så får han kramper ibland och sen sover han inte som han ska och så. Så han är på ett jättebra hem. Jag tror det är 4 avdelningar på det demensboendet. Och de har till och med katter på boendet. Och i trädgården så har de höns. Så det är ett väldigt trevligt demensboende. Jag är väldigt glad att min pappa är där. Sara undrar på vilket sätt man kan snabbt lära sig ett nytt språk. Och jag kommer snart dit för jag har en hel hög med böcker här som jag ska prata om. Idag står det böcker, böcker och böcker. Men först ska jag prata om lite annat. Jag brukar lägga undertexter på filmerna efter en timme. Så fort jag har avslutat här så skickar jag min film till en sajt som heter Texta mig. Och så får jag som ett underlag till texten. Jambo, hej, det är rätt. Då säger jag jambo och merhaba och hello och hola och salut och vad säger man på finska då? Hej i Australien, oj hej Alice. Nu är det så vintertid så nu är du här i rätt tid. Så det kommer undertexter på svenska om en timme trodde jag. Men det verkar som att YouTube har lite fördröjning. Så imorgon senast, alltså imorgon så kan ni i alla fall se undertext på svenska. Och då kan ni titta och skriva upp många nya ord. Det heter hej. Terve. Ja men terve känner jag igen. Hej eller terve. Ja vad bra. Då vet jag terve. Och många har ju, alltså när man ska lära sig ett språk så är det bara att härma. Man ska lyssna in genom öronen. Man förstår egentligen inte ett språk förrän man förstår det genom öronen. Så det är ju jättebra att ni är på språkfika med mig. Ni lyssnar på mig. Ni kan läsa på mina läppar om ni
Så man ser hur orden uttalas. Det kommer in genom öronen. Man lyssnar. Och sen så kan ni även härma. Nej, på Viktor, man säger terve. Man har inte pustande PKT. I Sverige så säger vi Thomas. Det blir som vi pustar i PTTGK. I Frankrike så säger de Thomas. Jag har live Sara på söndagar klockan 12 kör jag live. Men ni kan ju titta på alla mina gamla live. De har ju undertexter. Och jag har kört live på söndagar sedan i slutet februari, början mars. Någonstans där. Så det finns ganska många veckor. Kanske 20 veckor, 25 live har jag gjort nu. Jag har faktiskt kört live varenda söndag. Om man ska lära sig ett språk är det bra att lyssna och sen härma. Och sen dagen efter, då kan ni läsa. Vad man ska använda för att jäsa bröd. I Sverige, om du bor i Sverige så... I Sverige så köper vi jäst. Vi köper ett litet gult paket för 3 kronor ungefär. Och det räcker till bröd. Om man bakar bröd på 5 deciliter vatten eller mjölk. I USA då har man köper mjöl som det redan är jäst i på något vis. Self-rising. Men det har vi inte i Sverige. Alltså i Sverige då lägger vi till jäst. Ja, fika, vad pratar man om? Ja, jag har ju varit i Köping och jag har fikat. Jag har träffat Marianne, ätit middag med Marianne, min pappas fru, i 4 kvällar. Nu läser jag vad ni skriver. Jag är bra på ordföljd när jag skriver, men jag har problem att samla information. Ja, jag får ta en faktainsamling vid något tillfälle som jag har förberett. Min mamma, hon dog 2011, men hennes sambo, min mamma och pappa skilde sig när jag var 15 år kanske. Så mamma, hon hade en sambo som hette han heter fortfarande Sven-Åke för han lever fortfarande. Han är född 1939 och vi hade en jättetrevlig fika. Så vi satt och pratade i nästan 1,5 timme. Och jag uppskattar verkligen att fika och uppdatera vad som har hänt och så. Och sen så fikar jag med en kompis som heter Helena. Hon bor i Västerås. Så jag åkte till Västerås och fikade med henne. Och henne har jag känt sedan jag var 5 år kanske. Och sen åkte jag till Rosersberg mellan Stockholm och Uppsala. Och träffade Åsa och fikade med henne och pratade. Och det mest fantastiska på hela veckan, det var att vi var 5 stycken tjejer som... Jag får en ny elev där i Stockholm. Ja, det var 5 stycken tjejer som vi umgicks i gymnasiet. Vi umgicks kanske inte jättemycket hemma, men i skolan så umgicks vi hela tiden. Och vi träffades i fredags kväll. Vi träffades klockan 4 på eftermiddagen och så lämnade vi varandra klockan 11:30 på natten. Och det var så fantastiskt roligt. Jag skrattade så mycket så jag hade träningsvärk i kindmusklerna. 2 utav tjejerna en hade jag inte sett sedan 1983 när jag slutade gymnasiet. Och en hade jag nog inte sett sedan 1989. Och det var så fantastiskt roligt. Så
rekommenderar verkligen att ni träffar, alltså att man försöker samla ihop dem som man umgicks med för väldigt, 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 väldigt länge sedan. Ja, jag läser här. Ja, jag berättade förut att det var en av de här som vi inte hittade. Men då hade jag sparat min klasslista ifrån 1980. Alltså det är jättelänge sedan. Och 1980 så skrev man ut personnummer på klasslistorna. Så jag kunde hitta henne, inte genom att skriva personnumret. Men däremot så skrev jag alltså det är ganska lätt att hitta någon om man vet vad de heter. Ja, det var en skolkamrat på gymnasiet, den personen. Men jag fyller, alltså om ni vet när någon fyller. Alltså man vet att någon fyller till exempel den 8 februari och sen vilket år och sen vet man vad de heter. Så vi säger Mattias Karlsson, nu hittar jag bara på. Så man skriver in då Mattias Karlsson 1980 15 april. Och sen då kommer det upp de som är födda med det namnet just det datumet. Så det är ganska lätt att hitta människor om man vet när de fyller. Ja, man kan hitta personens namn och adress men inte telefonnummer eller mejl. Det beror på om de har lagt ut sina telefonnummer. Jag har ju väldigt många som ringer mig eftersom vi har ett företag. Och då ringer väldigt många försäljare. Och jag brukar faktiskt inte svara när det ringer folk som jag inte vet vilka de är. Utan då letar jag efter det telefonnumret sen på hitta.se. Och finns de inte med där, då fick jag reda på ett jättebra tips. I Sverige så har vi ju Swish. Det heter olika i olika länder. Är det någon som är från Norge här så tror jag det heter Vips. Men jag är inte säker. Vad heter det när man kan liksom skicka pengar via telefonnummer? Så att det kommer liksom, man skriver in telefonnumret och så swishar man pengar. Och då fick jag lära mig att om det ringer ett telefonnummer som man inte vet vem det är. Då kan man klistra in, och det finns inte på Hitta heller. Då kan man klistra in telefonnumret i Swish. Och sen så skriver man att man swishar 10 kronor. Fast man gör inte det. Men om man trycker på okej då. Utan att. Då kommer namnet upp på den personen. Och är det då någon försäljare. Då står det. Den här personen har inget swishnummer. Och då vet man ju det. Men jag swishar aldrig pengar. Utan man avbryter innan man skickar pengar. Men då kommer faktiskt namnet upp. Det fick jag lära mig av en kompis. Jag sa det, men vissa finns ju inte med på hitta.se. Men då sa hon, varför swishar du inte dem då? Men man swishar inte utan man avbryter innan. Men då kan man få reda på förnamn och efternamn. Det tycker jag är bra. Ja, idag så har jag grönt te. Jag ska försöka. Alice skriver att i Australien använder vi bara banken att skicka pengar. Nej, alltså det finns en app i Sverige och i Finland. Nej, inte i Finland vet jag, men i Norge vet jag för min syster bor där. Viktor, har ni någon typ av Swish i Finland? Vet inte om det är någon som bor i Danmark som också kan berätta om man kan swisha. Ja, idag dricker jag te. Min man har ofta väldigt mycket inflammation i ryggen och i fötterna och i överallt. Så under den här veckan som jag har varit i Köping så har jag läst böcker. Jag har läst en bok som heter Maten som botar och Maten som läker. 2 olika böcker. Och då
då står det att grönt te är väldigt bra för det finns många antioxidanter i grönt te. Och i granatäppeljuice och granatäpplen. Så då tänkte jag, ja, då ska jag dricka åtminstone 2 koppar med grönt te varje dag. Men det som är mest fantastiskt, det är att här i så har jag honung. Och Viktor skriver att snart kan man använda Vips i hela Norden. Ja, det vore bra. För då kan jag swisha pengar till min lilla syster. Eller säger man att man vipsar pengar då? Det låter lite roligt tycker jag. Nu ska jag vipsa pengar. Ja. Men honungen i den här. Min systers man Pelle. Han har bikupor. Och han hade 4 bikuper. Men det blev en sån sträng vinter. Så att bina frös ihjäl. Så då hade han inga bin. Och så tyckte han väl, det var ju ändå ganska skönt. För att det är ganska mycket jobb att ha bikupor. Men i somras så hade han alltså första sommaren utan bin. Men helt plötsligt en dag så tittade han ut genom fönstret så här. Och så tänkte han, ja men det rör sig i bikupan. Och då gick han dit och kollade. Och då är det ju så att bin svärmar. När de svärmar så flyger kanske en drottning iväg med halva befolkningen eller populationen säger man. Halva populationen i en bikupa. Och sen hittar de någon annanstans att bo. Och då hittar de Pelles bikupa. Så de flyttar in alldeles av sig själva. I hans bikupa. Och nu när han skulle fixa honungen. Så blev det 26 kilo honung. Ifrån den bikupan. Och så jag har Pelles honung i mitt gröna te. Och där. Ja, det kanske är. Viktor undrar för att min systers man som jag kallar för Petter för Pelle ganska ofta. Det kan vara därför. Han heter Pelle. Ja. Och deras honung blir så fruktansvärt god. Därför att Marianne, hon har väldigt mycket. Hon har planteringsbäddar eller vad man ska säga. Och där har hon ganska mycket mynta. Mynta har ju blommor som är ganska avlånga. Och de blommar i stort sett hela sommaren i omgångar. Och hon har chokladmynta och vanlig mynta. Och jag tycker nästan att det smakar lite mynta om honungen. Hej alla som kommer in nu. Jag ska läsa vad ni står. Det är Pin och Nadesta och Freveini. Jag vet inte om jag säger rätt. Och Stefan och Sundus och Ifra och Joy. Alltså ni är väldigt många som kommer in nu. Men ni är så välkomna. Så ja, man kanske inte gillar smaken på grönt te. Jag tycker det är ganska gott. Man kan dricka det kallt också. Och mynta är ju en fantastisk växt. Om man planterar 2 eller 3 mynta, då förökar de sig. Alltså efter några år, då har man kanske 20 mynta. Alltså det är så mycket mynta så det inte är klokt. Och mynta är ju väldigt gott och det finns i olika smaker och lukter. Och de tål väldigt mycket. Alltså de dör inte om det blir torrt eller blött eller så överlever myntan. Jag brukar göra olika maträtter med mynta i. Om man har bulgur och mynta. Jag vet inte vad mynta heter i plural. Myntaväxter kanske. Ja, så jag har, och det ska vara väldigt bra mot njursten skrev Stefan.
Så jag tycker det är ganska gott. Skål! Eller det kanske man inte säger när man ska dricka te. En annan grej som jag har, som jag fick ifrån Frankrike. Nu ska jag ta fram den. När jag bodde i Frankrike så då var jag ju au pair och passade barn. Och så fick jag ett chambre de bonne heter det. Det är som på högsta våningen så finns det massa små rum och så finns det toalett i korridoren ungefär. Men jag var den enda som bodde på den i alla de här små rummen. Och sen så var det ju bara jag som använde den toaletten. Men jag hade ingen dusch och det pratade jag om i förra gången att jag använde tvättlappar och tvättade mig med. Men det fanns ett sånt här litet element. Så den vintern jag var där var det väldigt kallt. Alltså det var jättekallt. Så i mitt rum hade jag kanske 14-15 grader. Och då i Frankrike så har de väldigt ofta såna här. Det här är på franska heter de här bouillotte. Det är en varmvattenflaska. Viktor undrar, översätt till svenska, rum av gott. Nej, bonne står för, om man kan jobba som en bonne. Ja, det heter myntor i pluralform, säger Omar. Så att det var ju väldigt, väldigt kallt. Så att den här heter bouillotte på franska. Bouillir betyder koka. Och då har man ju varmt vatten i den här. Och på svenska så heter de värmeflaska tror jag. Och just den här sorten har jag köpt på Jysk har jag köpt den. Men det finns lite överallt. Men på Jysk kostar den 99 kronor. Och på många hälsokostaffärer och så kanske den kostar 250 kronor eller 300 kronor. Så om man une bonne, det är någon som jobbar i en familj. Som man kanske tar hand om barn eller stryker. Så därför heter väldigt ofta de här rummen högst upp. I Stockholm finns det också väldigt många såna här små vindsvåningar högst upp. Det blir som ett litet fönster som sticker ut. Där bodde ofta sådana som jobbade hemma hos familjer. Alltså tjänstefolk bodde ofta i de rummen. Och i Paris finns det otroligt många sådana chambre de bonne. Och där nu så är det ju ganska coolt att bo i sådana. Det blir billigt och nu kanske det finns dusch och så i dem också så man slipper duscha i korridorerna. Men de här, i min sommarstuga så är det ju varmt för jag har en luftvärmepump och jag har element. Men i Frankrike så var det jättekallt. Så fort jag satt i en sån här så behöver man ju bara värma 1 liter vatten. Om man kokar 1 liter vatten och så stoppar man det i en sån här. Och om man fryser och måste höja värmen i lägenheten, då kanske eller i huset, då är det ju väldigt dyrt när det är el. Och så läste jag en artikel att det bästa är ju om man kan värma upp sig själv istället. Då slipper man ju värma upp hela huset. Och i mitt arbetsrum här så är det faktiskt ganska kallt. Det är kallaste rummet i hela mitt hus. Så när jag ska sitta och jobba och rätta och så, då värmer jag alltid en sån här. Och så stoppar jag den här bakom ryggen. Och sen är den jättevarm. Och då fryser jag ingenting. Och jag tycker inte om att lägga mig i en kall säng. Så jag värmer alltid en sån här och lägger i sängen när jag ska sova. Så om ni fryser mycket och har ett kallt rum, om ni sitter och tittar på tv då är det bara att värma en sån här. Om jag lägger mig så är den varm på morgonen. Fortfarande lite ljummen. Så den värmer mig hela natten. Så jag rekommenderar, köp en värmeflaska. Barbara har också en värmeflaska hemma. Och det måste ju nästan vara lite så här luddigt på. För den blir ju jättevarm. Själva den här behållaren blir ju supervarm. Ja, idag så står det att jag ska
prata böcker, böcker och böcker. Jag är en bokfantast. Jag älskar böcker. Jag har alltid älskat böcker ända sedan jag var liten. Och jag har läst mycket böcker för mina barn. Och om man läser böcker så får man ett helt annat ordförråd än om man inte läser böcker. Det finns studier som visar att en 16-åring alltså en 16-åring i Sverige som inte har läst böcker har ett ordförråd på kanske 15-17 000 ord. En 15-16-åring som har läst böcker har ett ordförråd på 35 000 ord. Därför att man får helt andra ord när man läser böcker. Jag kommer ihåg när jag läste De tre små grisarna för Jonathan. Han var 3 år och jag läste böcker. Och då pratar de ju om att den stora stygga vargen kommer och ska blåser sönder de små grisarnas hus. Och det första huset blåste han sönder lätt för att det var byggt av gräs eller något liknande. För det var inte stabilt. Och jag skulle nog aldrig ha sagt ordet stabil till en 3-åring. Men vi diskuterade stabil då. Och då sa jag att det är någonting som inte går sönder så lätt. Det kan vara, om ett bord rör sig väldigt mycket, då är det inte stabilt. Hur ska jag kunna veta hur många ord jag har i mitt ordförråd? Det finns faktiskt tester på nätet. Där man gör olika tester så att man kan veta på ett ungefär hur stort ordförråd man har. Om man förstår, om man kan läsa dagstidningar, alltså om man förstår vad de säger på nyheterna och om man kan läsa dagstidningar och om man kan läsa romaner och förstå orden, då ligger man kanske på 40-50 000 ord. Man kan googla på hur stort ordförråd har jag. Och så står det olika graderingar. Jag kan läsa dagstidningar utan problem. Och sen så är det massor med olika graderingar, så vet man på ett ungefär hur många ord man kan. En av mina favoriter är... Alltså den här har jag läst så många gånger så jag kunde den nästan utantill. Det här är Lennart Hellsings ABC. Boken. Och den här, alltså ungar älskar lite nonsensböcker. Det kanske inte finns, det är inte som en berättelse utan det är mera dikter och ramsor. Och Lennart Hellsings ABC, den handlar om att det finns lite dikter om olika bokstäver. Och sen finns ju bokstaven med i stor bokstav och liten bokstav. Och på A så är det så här, nu ska jag läsa den lilla dikten eller ramsan. Agare, bagare, kopparslagare. Ja, Viktor skriver att man ska försöka översätta till engelska, men det är nästan omöjligt. Det går inte att översätta. Därför att det bygger på alltså det rimmar som agare, bagare, kopparslagare. Jag svarar på lite frågor snart. Och det är inte så lätt att veta vad en agare är eller bagare. Men då finns det bilder på de olika yrkena. Så det där är en agare, det där är en bagare och det där är en kopparslagare. Men innan jag läste Lennart Hellsing hade jag aldrig hört ordet agare till exempel. Så agare, bagare, kopparslagare, snällt är det inte att slå en svagare. Agaren slog stopp, bagaren slog upp, kopparslagaren slog sönder en kopp.
Och då kan man ju se att här slår han stopp, här slår han upp och han slår sönder en kopp. Och så finns det bilder. Så här är det ett ankare och en apa. Och så står det, här nere står det, aj, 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 sa apan August. Så hela den här sidan handlar om A. Och sådana här böcker fullkomligt älskar barn när man ska läsa böcker och peka. Och min favorit, den här älskade min son. Så den här kan jag i stort sett utantill. Det är Daniel Doppsko i Sålunda stad. Doppar sin sko i jag vet inte vad. Vatten och vin och en dunk bensin. Åh, vad din sko ska bli blank och fin. Och det är ju bara nonsens. Alltså men det är roligt att lära sig. Jaha, det är Krakelspektakelskivan jag översätter till engelska, säger Viktor. Ja, Krakelspektakel finns med här på K. Det finns en liten Krakelspektakel och det kanske är därifrån det kommer. Krakelspektakel, akta gardinen. Du faller i farstun och välter kaminen. Ack, ack, ack. Gardinen den sprack. Och då ser man att gardinen spricker där. Tack ska du ha, sa herr Palsternack. Och då när han välter kaminen så kommer det ju kaffe i den där koppen och då står herr Palsternack där. Så att det här är en bok som jag har läst så många gånger. Sen finns det en bok som jag inte hittade som heter Petter och hans 4 jätter. Och den är helt fantastisk också. Det var en man som hette Petter och ja, den har jag läst säkert 1000 gånger också. Sen finns det ju mera att läsa böcker, det spelar ingen roll om man ska lära sig ett språk, så kan man ju börja med barnböckerna. Här har ni Majas alfabet. Och den tycker jag också är väldigt vacker. Och den handlar om växter. Så på A så är det trädet ask. Här har ni trädet ask. Vi har en ask. Den är minst 100 år. Den blir bara högre ju mer tiden går. Jag har en gunga på lägsta grenen. Där sitter jag ofta och dinglar med benen. Så, och när man kommer till D så är det daggkåpa. E så är det en ek. F så är det blomman förgät mig ej. Den här tycker jag är helt fantastisk också. Mina barn har älskat Bamse. Bamse i Trollskogen. Bamse är en jättesnäll björn som äter dunderhonung och blir superstark. Och försvarar de svagare hela tiden. Såna här finns det ju. Vi har väldigt mycket såna här barnkammarrim. Och det här är ganska många traditionella rim. Sådana som har funnits länge. Nu ska vi se för jag kan hitta någon. Ja men det kan vara som att, vad säger djuren? Så här, vov vov säger hunden. Mjau mjau säger katten. Nuff nuff säger grisen. Pip pip säger musen. Ho ho säger ugglan. Krax krax säger kråkan. Kvack kvack säger ankan. Och göken säger koko koko. Och sen så har man då bilder så att man kan prata med barnen. Nu ska vi se. Så det finns väldigt mycket olika nu frågar de, är det bättre att lyssna på ljudböcker eller läsa? Jag tror att det är både och alltså. Att både läsa och lyssna.
Jag har läst så fruktansvärt mycket i hela mitt liv. Jag har läst nästan 3 romaner per vecka i hela mitt liv. Och sen har jag läst galet mycket för mina barn. Så jag tror på att lyssna och läsa böcker. Det här är en serie böcker som man läser kanske i lågstadiet på svenska. Vad säger räven? Ja, den säger något. Det är ganska roligt att fråga Siri, vad säger räven? Och då får man alla möjliga förslag. Det är ju ett norskt band som heter Ylvis, alltså inte Elvis utan Ylvis, som har gjort en sång som heter What does the fox says? What does the fox says? Ja, vad säger räven? Och den är ganska galen. Men den här kafémysteriet. Mitt barnbarn han går i första klass nu, men han lärde sig läsa innan han började första klass. Och den här boken läste han för mig i somras. Han fick som sommarjobb att läsa lite grann. Och då är det ganska stor text. Och så här. Bakelser säger Maja. Kakor och kex, gott säger Lasse. Och sen så fick han läsa den här. Och bara i en sån här bok så är det väldigt många ord som man inte säger i vardagligt tal. Det här är Lasse-Majas detektivbyrå. Bor ni i Sverige och har barn, eller bor ni någon annanstans också och har barn eller barnbarn, köp böcker i julklapp och sitt och lyssna. Ja, han fick faktiskt pengar när han hade det som sommarjobb. Han ville så gärna, han älskar bilar, Zacke. Så han ville så hemskt gärna ha en bil. De har gjort Lamborghini och Porsche och massor med bilar i Lego. Och de kostar ungefär 250-350 kronor. Så han läste ihop en Lego-bil. Gjorde Zacke. Sen finns det ju lite, den här är ju magisk. Alltså Nalle Puh är ju helt fantastisk att läsa. På vilket språk som helst. Så det är bra bilder och det är ett lite mer avancerat ordförråd. Såna här böcker läste jag väldigt mycket för barnen. Det är så här prinsessor och drakar. Och de är lite alltså men det är väldigt mycket ord i de här också. Det var en gång en prinsessa som hette Tindra. Hon var rädd för allt möjligt. Ekorrar till exempel. Och gräsklippare. Och tvål. Däremot var hon inte rädd för kaniner. Och inte ens för drakar. Jag menar bara i den början av den boken så finns det otroligt många ord. När jag flyttade till Frankrike och inte kunde franska så köpte jag en helt vanlig pocketbok och så lärde jag mig alla orden i den boken. Måste alla sagor börja med det var en gång? Nej, det är många som inte gör det, men många gör det också. Sen, många säger att de glömmer bort språk om de inte använder språket. Men det är ganska lätt att komma ihåg språk. Jag har Storytel. Jag lyssnar på väldigt mycket böcker när jag kör bil och när jag lagar mat. Och när jag gör saker som jag kan lyssna på böcker så lyssnar jag på böcker. Och jag kommer ihåg första gången jag lyssnade på en engelsk bok. Då var jag nästan tvungen att spänna kroppen och göra så att öronen blev som stora paraboler så att jag skulle höra varenda ord. Och jag var helt slut efter jag hade lyssnat på en engelsk bok. Men efter ett tag så vande jag mig. Mina öron vande sig vid att lyssna på engelska. Och nu hör jag nästan inte om jag lyssnar på svenska eller engelska. Alltså jag hör ju vad de säger. Men jag registrerar nästan inte vilket språk jag lyssnar på. Så en bra... Ja men tack. Att ni lär er mycket bra svenska.
Ja, om man vill läsa böcker och vill ha ett ganska normalt ordförråd och öka sitt eget ordförråd, då tycker jag att det är bra att läsa unga vuxna böcker. Alltså sådana böcker som man läser när man är 16, 17, 18 år. Och man kan läsa dem även när man är äldre. Och då kan man läsa någon bok som är lite halvspännande. Och jag kommer ihåg att det här Hungerspelen. Viktor undrar om jag inte registrerar vilket språk jag lyssnar på. Hur förstår du? Ja, men det är ju det jag gör. Jag förstår så bra vad de säger så jag lyssnar. Jag hör inte riktigt. Jag förstår informationen liksom så bra. Så att då registrerar jag nästan inte vilket språk det är. Så jag kan ju höra både franska, svenska och engelska pratar jag väldigt bra. Och hör väldigt bra. Så när jag förstår informationen då tänker jag inte på vilket språk det är jag lyssnar på. Så ibland när jag och min man lyckas sätta på en fransk film så tänker ju inte jag på att han inte kan franska och att den är på franska nästan. Utan jag bara förstår. Ja, engelska. Till exempel om ni skulle på svenska eller vilket språk ni nu vill lära er skulle till exempel lära er alla orden i Hungerspelen. Då skulle ni kunna väldigt många ord. Och det är väldigt många ord som är vardagliga. Och i början kanske man måste slå upp alla ord. Så man kanske inte kommer mer än 2 meningar första gången. Men nästa dag så kommer ni kanske 3 meningar. Och dagen därpå 4 meningar. Och kanske ni kan läsa en hel sida sen. Ja, jag läser mycket på franska. Här har vi en bok med Marc Levy. Och nu kan jag läsa en sån här bok och förstå alla ord. Det kanske är 10 ord jag inte förstår i den här boken. Steve frågar, är det okej att lära sig 2 språk samtidigt? Jag tycker att det är... Alltså man aktiverar språkcentrat genom att... där är det förresten. Genom att lära sig. Så jag tror inte det är fel att lära sig flera språk samtidigt. Och det är bevisat att man kan lära sig upp till 6 språk. Alltså om man är... Innan man fyller 6 år kan man lära sig upp till 6 språk. Och många som bor i länder där det finns många dialekter. Alltså, eller många språk. I Afrika till exempel. Hon som kommer från Rwanda som är min lärarkandidat. Hon pratar ju 6 språk. Därför att det var hon tvungen att göra. Hon pratar franska och så pratar hon swahili. Och sen kan hon ju flera språk till. På engelska så läser jag också unga vuxna. Lyssnar på mycket unga vuxna i början. Och här har jag en bok som heter Divergent. Som är lite rolig att läsa. Men försök få ta på en pocketbok. Och sen kladdar ni och stryker över med understrykningspenna. Och skriver översättningar i boken. Att läsa böcker är väldigt bra för att lära sig ett vokabulär. Titta på svenska filmer, svenska serier, svenska YouTuber. Lyssna om ni kan på svenska böcker. För om ni förstår språket genom öronen så så blir det otroligt mycket lättare att förstå grammatik och för hjärnan ser själv mönster. Hur lätt är det för mig att förstå till exempel norska eller danska? Norska förstår jag mycket bra. De pratar, det beror på vilken dialekt. Vissa dialekter är svårare att förstå. Men jag förstår ofta norska. Danska är lite svårare. Jag förstår inte alltid vad de säger, men jag förstår. Jag kan läsa en bok på danska och förstå. Men de har ett uttal som gör att jag upplever att det är svårt att förstå. Jag tror bor man i Skåne så är det lättare att förstå danska. Skånska är nog lite mer likt danska. Nu ska jag se om jag har några frågor här.
Hur många språk kan du prata? Ja, jag pratar 3 språk väldigt bra. Och förstår 3 språk och kan läsa romaner på, och det är svenska, engelska, franska. Men ja, skånska låter roligt säger ni och danska förstår ni när vad de säger i klassiska sånger. Men till exempel ska de säga, ska man säga till exempel att man vill ha kaffe med mjölk, så säger de, jag vill ha kaffe med flue, eller grädde är flue. Och de pratar med lite stöt, nu kommer jag inte ihåg vad det heter, men det blir kaffe med flue. Ja. Alla ni som säger att ni missar live, så kan ni ju titta i efterhand. Det är bara, så fort jag avslutar här så kan man ju titta på liven igen. Och många som kommer ifrån någon annanstans kanske inte vet att vi har bytt till vintertid. Ja, det kanske heter glottal klusil. De har ett litet stötljud när danskarna pratar som vi inte har i Sverige. Och om man nu har läst en bok, ett bra sätt att öva språk och bli bättre på språk. Så vi säger att ni har läst, vi säger att ni läser en liten bit i Hungerspelen på svenska. Då kan man återberätta det man har läst. För då aktiverar man även talet. Så om man har läst, ja, första kapitlet handlar om, och så berättar man vad hela första kapitlet handlar om. För många säger så här, hur ska jag lära mig språk? Ja, börja att läsa böcker för att få ett bra vokabulär. Börja lyssna väldigt mycket för att förstå när de pratar. Och sen börjar ni att prata själva. Och då kan man alltså börja med att läsa högt. Så bara ni läser högt 5 minuter om dagen så kommer ni förbättra eran muntliga svenska. Och då är det bara att läsa som här i Hungerspelen, så när jag vaknar är det kallt på sängens andra sida. Mina fingrar trevar efter Prims värme, men hittar bara madrassens sträva canvasöverdrag. Hon har nog haft mardrömmar och lagt sig hos mor. Så är det förstås. Det är ju slotterdag idag. Ja, ni lär svenska och tyska samtidigt och ibland kan man förvirra båda språken. Ja, det gör man. Men jag håller på att lära mig italienska nu. Och ju fler språk man kan, desto lättare är det att lära sig nya språk. Så man lär sig liksom strukturen. Men läsa mycket tycker jag. Läsa mycket. Läsa högt. I Finland brukar vi säga att danskarna pratar som en het potatis i munnen eftersom det låter så annorlunda. Ja, det kanske låter som de har någonting i munnen när de pratar. Men läsa böcker, mycket böcker, olika böcker. Man kan läsa tidningsartiklar, men läsa för att få ett bra vokabulär. Och sen så läser man högt för att få ett bra uttal. Och sen återberättar man det man har läst för att öva att använda alla orden aktivt och öva att prata. Böcker det är så jag har lärt mig engelska och franska på väldigt hög nivå. Jag har läst väldigt mycket böcker. Och när jag läste franska på universitetet, då läste vi... Alice har gjort Folkuniversitetets språktest och fick C1-nivån. Ja, det finns olika språktester man kan göra. Jag undrar om jag inte har gjort en film om språktest. Jag ska kolla om jag kan lägga ut Folkuniversitetets test här i Folkuniversitetet. Då kan jag lägga det i beskrivningen till den här filmen. Jag ska se om jag kan hitta den där listan hur många ord man kan. Genom att man förstår
olika dagstidningar och skolböcker och så vidare. Jag har läst det någonstans. Det kan ha varit att jag läste i en bok också. Ja, då är språkfika slut för idag. Jag har fortfarande, jag tar alltid med mig någonting så jag ska kunna fika. Men jag glömmer alltid bort det. Så nu är mitt gröna te kallt, men man kan dricka grönt te kallt också med honung i. Kan ni inte berätta för mig hur mycket ni har läst? Alltså, vi kan göra en liten utmaning. Att så många som möjligt utav er ska läsa. Jag har ju gjort, oj, nu måste jag bara, jag ska komma in på min, jag har ju gjort ljudböcker. Och i varje ljudbok är det ungefär 600 unika ord. Och jag har gjort, jag har gjort Petter och Lottas jul. Den är klar, men jag måste lägga dit undertexter och göra en ordlista också. Men om ni tittar här, så om ni inte har några svenska böcker så har ju jag gjort en liten, så här har ni lite ljudböcker. Jag har gjort, nu ska vi se, kan jag förstora det här på något vis? Jag har gjort Petter och Lotta på äventyr. Och sen så har jag gjort en ordlista med Petter och Lotta på äventyr. Jag har gjort en ljudbok, ABC-resan. Sen har jag gjort en ljudbok, det är bara en liten novell utav August Strindberg. Träna att läsa ett halvt ark papper. Sen har ni Tant Brun, Tant Grön och Tant Gredelin. Och sen har ni Landet länge sen. Kattresan av Ivar Arosenius. Och Duktiga Annika av Elsa Beskow. Det kommer fler ljudböcker, men det tar nästan 20 timmar för mig, kanske mer, 25 timmar att göra en ljudbok. Så, men Petter och Lottas jul är klar. Jag ska bara göra en ordlista. Ja. Där har ni i alla fall minst 600 unika ord. Böckerna är ungefär på 3000 ord, 3500 ord. Men orden upprepas hela tiden. Så, och säger de ju väldigt många gånger till exempel. Ja, tack för idag. Så syns vi. Fantastiskt trevligt att få träffa er. Och Nadesta, kul att du kunde vara med live idag. Och läs böcker. Böcker. Ja, men tack Steve. Tack för att ni är med mig. Och ja, Omar, tack för att ni lyssnar. Och tack Valdete och Pinn och Alice och Justina. Och det är så roligt att ni vill vara med mig. Så syns vi nästa. Och Erik Pettersson, det låter nästan lite svenskt. Du måste ha svenska ättlingar. Tack Alice. Tack Barbara. Nu ska jag gå ner och äta lunch. Hej. Tack Akko, Emily och Inga-Maria och Esgaia Raja och Valdete. Alla ni som är med mig. Och förlåt för alla namn jag uttalar fel. Anna, tack. Jasenka och Katerina och Isida. Tack så hemskt mycket för att ni har varit med. Och Redi och Stefan. Tack för era tålamod med mig. Juvade, tack. Vi ses nästa vecka Alice. Hej. Nu ska jag se vart jag stänger av. Blaze som pratar swahili och Idio. Tack så hemskt mycket. Hej.